Hej kompisar, idag så tänker jag att jag ska försöka rensa lite i min garderob. Det här blir inte en säljer allt jag har video utan jag vill inte göra det här egentligen. Men jag känner att efter gårdagens shoppingtur så, alltså jag kan visa er det. Ja, jag behöver göra något åt det här. För att det är så fullt både med mina kläder och med utrustning. Och om ni undrar varför ni ser den här kanten här uppe så är det för att jag har uppe databasen på andra skärmen. Så jag behöver kunna klicka på andra skärmen utan att spelet liksom tabbas ner. Så att jag tänker att det är bara att ta tag i det. För jag vill kunna se om det är saker som jag kan köpa tillbaka. För att då kan jag tänka mig att sälja dem. Alltså när det är så grejer som kommer från uppdrag och så vill jag inte göra mig av med dem för evigt. Eftersom man inte kan få tillbaka dem om man har sålt dem. Och jag vet inte riktigt var jag ska börja. Alltså ni ser ju, jag tänkte jag börjar med att visa er en överblick av. Ja. jag tror att ni förstår problemet. Eller så tänker ni bara, vadå problem? Det är bara att sälja allting som man inte vill ha. Grejen är att jag har ju rensat tidigare och då har jag rensat bort mycket som jag inte använder och så här. Men nu är mycket av det som finns kvar sånt som jag faktiskt vill spara. Men jag har inte plats för att spara allting jag vill ha eftersom de har gett oss ett begränsat utrymme och ha, alltså det här. Vi har fått ett begränsat utrymme med när det gäller garderoben. Så att allting kan inte vara kvar. Och det som förstör för mig är att vi inte kan ha mer saker på varje flik. Alltså vi har fått fler flikar i omgångar. Men jag skulle vilja ha större flikar så att jag skulle kunna lägga alla grejer jag vill i samma flik istället för att dela upp det. För att det är då det blir svårt att hitta saker. Så att vi börjar väl med hjälmarna antar jag. Den här använder jag ju mycket så att den får ju vara kvar. Den här, när använde jag den? Är den ifrån ett uppdrag? Svart vildmarkshjälm. Nu måste jag söka. Nej. Den, hallå? Så, den är inte från ett uppdrag utan den köper man. Så att jag tänker att den säljer jag för att jag använder inte den. Jag skulle kanske ha rensat väskan innan. Vi kommer ihåg att det är den. Alltså jag måste gå och sälja den. Tänk hur smidigt det hade varit om vi hade kunnat sälja saker ifrån hemstallet. Den där vet jag att den vill jag ha kvar. Den här. Klassisk vinterhjälm. Alltså den här ser ut att vara ifrån vinterbyn då. Jag vet inte om jag någonsin har använt den. Men det är det här. Om den inte går att köpa. Så vet jag inte om jag vill göra mig av med den. Vinterbyn. Ja, jag vet inte. Alltså det är det att jag. den ser så väldigt glansig ut. Så jag vet inte riktigt om jag tycker om den. Den får vara kvar så länge. Men den ligger på så här kanske säljarlistan. Ypperlig ridhjälm. Vad är det här för hjälm? Alltså helt ärligt, jag skulle kunna sälja alla hjälmar. Förutom de som är liksom så här till ett specifikt sätt. Men oj, skål om ni hörde det där. Jag körde datormusen rakt i min dricka. Vad hette den nu då? Hallå? Tack. Ypperlig ridhjälm. Det här kommer ta en stund. Oh, den är ju från bonusbutiken eller Lifetime-shoppen. Vi gör så där. Den borde ju gå och hämta ut igen. Och gör det inte det, då känner jag att nej. Midvintersjämt. Alltså den här har jag sparat för att jag tänker att en dag kanske vi ska ha ett galopptävlingsevent där jag vill vara utklädd till jockey och då vill jag ha den. Alltså det här är det som är mitt problem, att jag känner att ja, men jag skulle kunna sälja det här, men jag kanske vill ha det till det här eller det här och då känns det dumt. Den här vill jag ha kvar, den tycker jag är fin. Och den vill jag faktiskt också ha kvar. Jag använder ju typ bara den här för. här har vi en
till Helsvart Radiant, den vill jag ha kvar. De här. Men det är också så här, så det är till ett sätt, och jag har ju liksom ändå köpt dem en gång för att jag vill använda dem till något. Och så det är inte ens sorterat här längre, för det är så mycket. Svart strandhjälm. Alltså den här vet jag att jag har använt till en outfit en gång typ. Så den vill jag kolla om jag kan få tillbaka. Alltså den här går att köpa tillbaka, så den får faktiskt åka nu. Vill jag ha den igen så kan jag köpa den. Den här är ifrån ett uppdrag jag är rätt säker på. Alltså, ja. Den vill jag ha kvar. Den är från uppdrag. Den där är ju... Alltså det kanske inte är någonting jag använder, men den är ju liksom från ett set från Regnbågsfestivalen, så den vill jag ha kvar. Jag vet inte riktigt hur jag tänkte när jag köpte den här. När tänkte jag att jag skulle använda den här? Hur? Stranddagdrömmarens hjälm. Alltså namnen på vissa grejer. Det här kommer väl från midsommar, eller? Varför står det? Det står att den är från globala shoppen, men så står det exklusiv. Vet ni vad? Jag kommer inte använda den. Jag säljer den. Nu har vi ett problem här. Alltså jag tror att jag får göra så här. Alltså ni ser ju vilket kaos det är. Jag har inte plats att lägga dem här på ett bra ställe. Så att allt det här får åka in här. Och så kan vi sortera det senare. Så där. Jag tänkte börja med kläderna idag. För att alltså det här kommer att ta... så lång tid. Så jag tror liksom inte att jag hinner. Eller hinner och hinner. Jag kommer inte orka sitta och spela in en video när jag gör allt. Jag skulle absolut ha rensat här innan jag började. Men jag bara, nej, nu gör jag det. Och då var det lika bra att börja. För att annars hade jag bara dragit ut på det. Och bara, nej, men jag kanske inte behöver rensa. Jag kan göra det en annan dag. Det roliga är att jag tror jag har sagt det innan, men jag är verkligen inte så här i verkligheten. Det är liksom, använder jag det här? Nej. Och då är det, först så försöker jag alltid att ge bort saker till någon annan. Och om jag inte hittar någon som vill ha dem. Om de är i bra skick så brukar jag skänka dem till typ Erikshjälpen. Eller något liknande. Och är det något som liksom inte är till glädje för någon, alltså det är typ slitet, trasigt, alltså så här, då slänger jag det. Men i Stars där blir jag bara, nej, jag kan inte göra mig av med mina pixelsaker. Jag kommer sakna dem. Liksom, va? Vad är det för sjukligt beteende? Oj, nu ser jag ju inte för att jag har satt den där. De här, alltså den är ju väldigt orange. Men jag vill nog ha kvar den eftersom den passar till det sättet liksom. Den här, använder jag ens den här längre? Gör jag det? Alltså, sen... de här kom. Alltså de som hör till de här setten. Alltså Rick Stamper-setten. Så vet jag inte om jag använder den här. Alltså den är ju ganska lik den jag har på mig. Men nej, jag vill nog spara den så länge. För att jag känner att det är liksom lite så här gränsfall. Kejserlig prakthjälm. Det här var väl det som kom med det andra blåa. Logiskt va? Den vill jag nog ha kvar. Grön terränghjälm. Är det här något? Vad är det här? Om den där går att köpa tillbaka så åker den nu. Oj. Bra att jag stavar rätt. Inte tillgänglig längre. Men jag kollar på databasen om ni undrar vad jag sitter och muttrar om. Alltså jag sitter och kollar om det går att köpa tillbaka där. Och den här då? Mysig campinghjälm. Är den här? Star of the Spanish Collection 2020. Är den ifrån Lifetime-shoppen? Vad heter den nu då? Mysig campinghjälm. Nu ska vi se. Belöningar/gåvor, bonusbutiken.
Adjö. Han får inte vara med. Lägerledshjälm. Det kommer bara vara jag som sitter och försöker läsa saker högt och inte är så bra på det. Alltså, helt ärligt nu, ni som brukar titta på mina videor. Har ni sett mig använda hjälmar i någon annan färg än svart och brun och grå senaste typ året? Om det inte är något så här jättespeciellt. Den här går väl att köpa tillbaka. Alltså jag gillar den här. Och sen kom det andra saker jag tyckte bättre om. Så att jag vet inte. Shamanhjälm. Jag tror att man kan köpa den i Vildil. Ja, precis, i Vildil. Jag har betalat 89 starcoins för den här också. Och nu säljer vi den för lite shillings. Jag behöver i och för sig shillings, för att de gjorde jag ju slut på igår. Det här är också från... Nej, den vill jag nog inte göra mig av med. Den här däremot. Däremot. Jag använder ju inte blå bobcats igen. Den går att köpa. Alltså med min tur så lär de ju släppa mer garderobsutrymme nästa onsdag typ. Jag skulle ju vilja färgsortera på ett annat sätt, men jag tror inte jag har möjligheter, är helt ärligt. Alltså jag har ju börjat lite här, de svarta, bruna, röda, gröna, vita, rosa. Och så lite blått här i mitten. Kan vi lägga de blåa och de gröna på samma kanske? Den här, nej den är faktiskt brun. Den får vara där. Det här är liksom, jag vet inte, ska jag sortera de här som svarta eller som den färgen det är på dem? Jag tror de får ligga som svarta. Alltså den här. Den är från påskuppdragen som fanns förr. Och jag hade flera olika färger, men jag sålde dem och behöll en. Eftersom jag inte använde dem, det var bara för att det var kul att ha. Julhjälm, ja. Den här behöver jag ju, alltså det kan ju vara farligt här på Jorvik. Den här vill jag också ha kvar, pumpahjälmen. Det här är en del av det som jag brukar ha som inte är jockeyutstyrsel, så den vill jag inte heller göra mig av med. Vi gör så där kanske, så har vi de vita tillsammans, och så den blå där och så där. Så. Det här däremot, alltså, det är det här när vi får saker vid firanden och jag inte vill göra mig av med dem. Men jag gör Siva hjälm. Alltså den är sjukt gullig. Tänk en rosa galoppoutfit på en pony. Alltså jag kan inte göra mig av med den. Alltså jag köpte den här för att den matchar ett schabrak i samma färg med det här hjärtan. Mönstret, va? Med hjärtan på. Det är hjärtan på den. Men jag vet ju inte om jag kommer använda den till något annat. Och jag använder ju inte. Jag gör ju inte den outfiten. Det finns liksom en outfit jag har tänkt ut. Och jag gör inte den. Kan man köpa tillbaka den där? Vad heter den nu då? Lila äventyrshjälm. Alltså mitt närme. Jag ger upp. Lila äventyrshjälm. Den går att köpa i gallerian. Så skulle jag ångra mig så kan jag väl gå till och köpa den. Och skulle de ta bort den därifrån så... Då är det så... den här. Alltså det är typ om jag ska klä ut mig till en bobcat, antar jag. Jag tror inte jag vill sälja den. Alltså sen är det här, alltså det som kommer ifrån uppdrag och så, jag vill ju inte göra mig av med det för att jag vet ju att jag inte kommer kunna få tillbaka det. Jag tror jag kommer få dela upp den här videon. En video typ där jag rensar, en video där jag sorterar när jag har rensat ut allting, för det känns som att det blir kaos om jag ska rensa och sortera i samma video. Så att vi börjar med att rensa. Det har liksom gått en stund. Jag är fortfarande på första sidan med mina hjälmar och hattar och grejer. Men alltså den här. När tänkte jag att jag skulle använda den? Och nu vill jag inte sälja den för att alltså den här är ju bara. ja. Den här tycker jag ändå om. Den är väldigt gammal. Men jag gillar ändå alltså stilen på den. Den här däremot. När ska jag... Den matchar nästan min outfit. Nej, men när ska jag använda den? Röd ankarkeps. Den går att köpa tillbaka. Så att
tack för din service, men nu får du åka. Den här och den här tycker jag ändå passar till dem. Alltså det sättet som man kan köpa till dem i Wildwoods, tror jag det. Så att de vill jag inte göra mig av med. Så är det ju det här. Alltså det här är belöning för ett uppdrag. Säljer jag den här, även om jag inte använder den, så kommer jag inte kunna få tillbaka den. Och i mitt huvud så blir det liksom fel. Och jag bara nej, jag kan inte göra mig av med den. För jag kan aldrig få tillbaka den. Det hade varit så kul om de hade lagt in en shop där man kunde köpa tillbaka grejer från uppdrag man har gjort. Så att, alltså, uppdrag som fanns tidigare. Så länge man har gjort uppdraget så tycker jag att man borde kunna få köpa tillbaka belöningen om man har gjort sig av med den. Det hade varit trevligt. Jag hade inte brytt mig om de tog bara Starcoins för sakerna. Liksom. Alltså jag hade köpt dem ändå. Min potatiskeps kan jag ju inte sälja. Den här då, streetkeps. Vad? Den... Okej. Okay. Alltså det här måste ju vara typ något lifetime-aktigt. Alltså det roliga är att... ja, nej. Vi kollar. Bonusbutiken. Alltså grejen är att... nej, det var inte mer. Dramatisk. Jag slänger den. Och skulle det vara så att det inte går att hämta ut den igen. Nej, men då är det så. Kamouflagekeps. Den här sparar jag varenda gång jag rensar. Och bara, men den här använder jag. Och så gör jag ju inte det. Så att nu... Kamouflage. Men heter den inte det? Hallå? Kamouflagekeps. Varför kommer den inte... Har jag skrivit något fel? Den heter ju så. Ska jag behöva söka på alla? Är jag säker på bara kamouflage då? Det är inte meningen att jag ska göra mig av med den. Nej, då får jag söka på... För jag tycker det är så smidigt när man kan söka på bara namnet, liksom. Det är en... Ni ser ju inte vad jag gör på andra skärmen, men det är... jag tror inte det är så spännande. Jag sitter bara och kollar upp om det går att köpa tillbaka sakerna. Den är grön. Nej. Den finns inte med på databasen, tror jag inte. Eller? Huh. Det här var lite intressant. Om ligger den som brun kanske? Nej. Men va? Vad märkligt. Jag försöker hitta den. Han försöker hålla sig kvar. Jag vill bara göra mig av med saker. Och de bara nej, det blir ring av. Du måste behålla dem. Jag hittade den faktiskt inte. Det står att man kan köpa den i Fiskebyn. Så att den borde ju inte vara något så här limited edition grejs. Den kanske finns på databasen, men jag hittade den inte med en så här snabb sökning så att den får... Ja, du klarar det den här gången. Rosa gubbkeps. Är inte den här, eller är det... Jag tror att det är den här som är från gamla uppdragen med hästmarknaden. När den fortfarande reste omkring. Jo, det står att den är från uppdrag. Och jag tror att den är därifrån. Men den vill jag inte göra mig av med. Den är lite gullig. Alltså den här. När ska jag använda den? Det är absolut inget fel på den. Alltså, det är inte det jag menar. Det är bara att jag använder liksom inte kepsarna. Så pass att det är... värt att spara dem. Eller vad man ska säga. Alltså de som jag inte använder. Var nu. Vad heter den? Vintrig. Om jag söker på vintrig borde de komma upp eller? Va? Vintrig sportkeps.
Den ligger inte med på databasen. Ja, du klarar det den här gången. Vad är det här då? James Keps, den kan jag inte sälja. Och den här är faktiskt bra att ha. Det känns som att den här och den här är mina to go. Jag inte vill ha hjälm eller en hatt eller inte ha någonting på huvudet. Alltså om jag vill ha något men inte vet riktigt vad. Den här är ju inte direkt någonting jag använder. Men ni ser det står kova från min häst, så den vill jag inte göra mig av med för den kan jag inte få tillbaka. Jag har för mig att det här var en värdekod som fanns i en tidning för länge sedan. Och snälla fråga mig inte, vad var värdekoden? För att jag vet inte, alltså det kan ha varit så att den var liksom unik för varje tidning. Så att det var liksom en så här kombination av siffror och bokstäver, så att varje tidning hade en egen kod, så att det bara gick att använda den liksom en gång. De här vill jag ju inte sälja, födelsedagskepsarna. Byggarbetarhatt, det vet jag inte om jag... Cafékeps. Svart truckerkeps. Den här är också så här, jag bara, men den här måste jag spara för jag kommer använda den. Jag vet ju inte om jag kommer det. Så om man kan köpa tillbaka den här så ryker den nu. Fort Pinta, borgmästare Peanuts VIP-butik. Men alltså jag känner att, nej. Det här var typ kanske 2016, 2017. nej. Det är då jag kände att jag kanske använder den. Den och den och den och den. Alltså de här använder jag en del ett tag. Jag vet inte om jag så här tog bilder med dem eller så. Det jag menar är att det inte finns några bevis. Men alltså jag använder dem en del för det fanns... jag tror att det var... Jo, för att jag vet att jag skrev en gång och jag bara, hörni, har ni sett att jag har fått en egen keps? Det är H som är Healy. Och så var det vissa som bara, ha, så här, kevel, typ. Och så var det vissa som blev jättearga och bara, nej det gör det inte. Det står inte för Healy. Jag bara, alltså jag skämtar. Men nu känner jag att jag har fått lite ordning här. Jag behöver sortera, men jag har blivit av med lite. Okej, hörni. Vi är alltså på sida 2. Det är därför jag menar att det här kommer ta sån tid. Det här är väl för någon uppdrag, tror jag. De vill jag inte riktigt sälja. Exklusiva julstövlar. Det här är ifrån en gammal julkalender, har jag för mig, så de vill jag inte göra mig av med. Jonstövlar, det är väl också från uppdrag. Jag tycker att de är fina. Alltså det är väldigt många saker som jag bara, men de här är fina. Stövlar i barockstil. Grejen är, jag vet inte om jag... Min klocka säger åt mig att jag ska... Jag tror jag blev exalterad över mina saker, eller upprörd, för att den så här observerade min puls. Stövlar i barockstil, vi kollar. Om de går att köpa tillbaka. Öppet husbutiken. Men alltså jag känner att den lär ju komma tillbaka. Jag har inte använt dem sedan jag köpte dem, så att nu ryker de. Adjö. De vill jag ha kvar. De vill jag ha kvar. Alltså, ni som spelade för... ganska många år sedan. Kommer ni ihåg när de här liksom var... De här finns i olika färger, jag tror jag har fler. De här var liksom det bästa. Och det var så många som använde dem. De här vill jag ha om jag ska... Alltså jag tänker inte sitta och försvara varje grej jag sparar. Men de här känns som några så här vinterfodrade rinstövlar typ. De här tycker jag är fina, de får vara kvar. De här är från uppdrag, de vet jag inte om de kan få tillbaka. De är från när Spirit var i spelet. De här tycker jag om. Alltså det är något så här klassiskt med dem. Det känns som att de här stövlarna är en sån grej man antingen älskar eller hatar. Men jag tror att jag vill ha kvar dem. Svarta mockastövlar. Är det här från ett uppdrag? Varför har jag sparat dem annars? Måste kolla. Svarta mockastövlar. Färdernas hästmarknad. Men varför har jag kvar dem då om man kan köpa dem igen? Jag använder ju inte de här. Hej då, så... Annabels stövlar för fälttävlan. De här kom ju ganska nyligen. Jag tycker att de är fina. De får vara kvar. Jubileumsdressyrstövlar. Fira Starstövels 11-årsdag med stil. Alltså de här är ändå fina. Låter så här överraskad. Men, de vill jag nog ha kvar. Alltså de här, jag vet inte om jag någonsin kommer använda dem. Jag tror att det här kan ha varit sånt som jag har köpt för att jag har haft max shillings. Så jag köpt mer kläder. Oh, beigefärgade, vad det nu var. De här går ju att köpa tillbaka och jag känner att
Jag har väl liksom inte använt dem. Så att de får åka nu. Stövlar till fälttävlan. Alltså, jag känner ändå att vill jag ha dem här? Kommer jag använda dem? De går också att köpa tillbaka. Så jag tror faktiskt att de här får åka nu också. Jag tror inte jag kommer använda dem. Och skulle jag ångra mig så går de att köpa tillbaka. Mm. Alltså jag använde typ bara de här ett tag. Men nu är ju frågan så här. Hur många par svarta ridstövlar behöver jag? Behöver jag kvar de här? Det känns som att jag typ säljer en del av min Star Stable historia om jag gör. Men alltså jag vet inte varför jag gör det här som, till en sån personlig grej. Personlig grej. Vad heter de? Stiliga tävlingsstövlar. Det är ju liksom bara säljer dem och går dem och köpa tillbaka så gör de. Jag ångrar mig men jag gör det så jobbigt för mig själv. Jag vet inte varför jag är sån här. De här vill jag ha kvar. De vill jag ha kvar. Nej men titta, jag behöver bara så här många svarta ridstövlar enligt mig själv. Alltså. Är det mer? Nej, det var de jag precis la där. Men alltså här är det liksom. Vad, ja, jag behöver sortera och städa. De här har en lite märklig färg. Men det är från midsommar. Och jag tycker ändå att de är fina. Så att jag vet inte. Jag tror de får vara kvar så länge. Kanske ångrar mig senare. Varma ryttarstövlar. Är det här något jag... Det är en väldigt märklig nyans. Alltså om ni jämför med sadeln på hästen. Senom går och... Jurvika Peril. Det känns som något man skulle kunna köpa i typ Governors Fall eller något liknande. Se om de finns på databasen. Värma ryttarstövlar. Stövlar. Jurvik City Galleria. Ja, men alltså vet ni vad? De åker nu. De får vara kvar. De får vara kvar. De är Abigail stövlar. Det här måste ju vara från Spirit, va? När Spirit var i Spirit. Det fanns ju en liten shop. Bruna terrängstövlar. Alltså de här passar till den där iberiska hjälmen som jag inte sålde. De här är från arkeologin. Vad är det här? Praktfulla träkolstövlar. Alltså de får typ ligga där. Jag vet inte vad jag ska tycka att de har för färg riktigt. De här är ju blåa. Så har jag fler blåa så kan man ligga. Men där. Det här är från när isflaket fanns. Där man kunde köpa sälar är jag rätt säker på. Så de får vara kvar. Mina mumieskor. Varför är de här? Ja. Druidstövlarna vill jag ha kvar. Jag tror jag har sparat... Jag tänkte precis säga, jag bara sparat ett par. Det har jag inte, jag hade fler. Varför har jag inte lagt in så? Jag ska inte sortera nu och städa, utan jag ska bara rensa. De här vill jag ha kvar. Eleganta dressyrstövlar. Oh, vilken färg! Alltså, ser ni att de är typ... Jag vet inte. Alltså, det är typ lyser om dem. Eleganta ridstövlar. Dundels dressyrsätt. Varför har jag köpt dem? De går att köpa tillbaka. Så att, alltså, det var inget fel på modellen. Det var bara att det kändes som att de var så väldigt shiny fram. Alltså det ser ut som att det lyser om dem. De hör ju till ett typ set eller vad man ska säga. Men alltså det här. Varför har vi inte fått fler som är... Alltså kanske inte möjligtvis... Jag är kanske inte jätteförälskad i det typ orangea på dem. Men det ser verkligen ut som att det är skor och ett par, vad heter det? Chaps till. Det här är från när man kunde rekrytera en vän. Jag vet inte om man kan det fortfarande. Alltså de har ju tagit bort och lagt till det några gånger. Så att, ja. Klassiska vinterstövlar. Hör de till den där hjälmen? Sålde jag ens den? Men, åh, vilket pucko jag är. Den ligger ju... Nu! Tog jag inte bort den? Nej, då får jag behålla stövlarna också. Det här är mitt problem. Och så bruna såna här. Krigarens stolthetsstövlar. Alltså grejen att... Jag vet ju inte när jag någonsin skulle använda dem. Men nu känns det dumt att sälja dem liksom när jag har... köpt dem.
Vilket är typ allt här, men jag tänker till det sättet. Och de blåa såna gick åt två olika håll nu. Ja, jag tror det. De här är jag rätt säker på att de är från ett uppdrag när man håller på med Gold Spurs. Och man ska... Det är någonting... Minnet, alltså. Träkojan och allt det där. Då tror jag att man får dem. Druidstövlar i grått och guld. Men va? Alltså det här känns inte som någonting jag skulle... Alltså... Åh. Druidstövlar i grått och guld. Alltså de här går ju att köpa. Varför har jag... Jag tänkte att men det är nog från ett uppdrag. Men det är det ju inte. De ryker nu. Och grejerna, de sakerna jag slänger nu. Jag hoppas att inte att någon tar illa vid. Så jag bara, det där är min favorit. Alltså anledningen till att jag slänger eller säljer saker är inte för att jag tycker att de är fula direkt. Utan det är för att jag inte använder dem. Och då är det onödigt att de tar plats. Det är det handlar om. Inget annat. Så inte någon blir ledsen. Vänta här nu. Röda druidstövlar. Bruna och blåa druidstövlar. Bruna druidstövlar. Jag vet inte varför jag kände att jag behöver... Men alltså det är ju bara... Alltså det är ett litet snöre. Jag vet inte ens om det syns i videon. Det är ett litet snöre där. Ser ni snöret? Det som är grönt. Och så är det blått. Och så är det rött. Det är enda skillnaden på dem typ. Men de här vill jag spara. De är coola. De är ju svarta då. Så de får nog ligga där. De här vill jag också spara för jag tycker de är fina. De här vet jag inte riktigt. Alltså jag tror att det här är från ett uppdrag dessutom. Så att det är... Alltså det här är mina vinterstövlar. Jag har använt dem så mycket när jag ska ta så här vinterbilder och så. Här ser jag inget direkt som jag vill göra mig av med. Prydliga ridstövlar. Har jag haft de här? Jag har köpt dem och har som gummistövlar tror jag när vi ska ha event. De vill jag ha kvar. Det kanske är inget jag använder men det är liksom från ett, ja. Vem är mig Bobcats och jag? Kan jag köpa de här tillbaka? Va? Den svenska. det är väl det sättet som man köper i Morland. Ja, det är det. Alltså jag känner att vill jag vara en Bobcat så kan jag gå och köpa dem i så fall. De vill jag ha kvar. Påskstövlar. men det är så mycket som är liksom så här. Jag kan inte köpa tillbaka det om jag gör mig av med det. Och då får jag liksom så här. Jag bara nej, jag måste ha kvar det. Det här är från Spirit fanns i spelet. Jag tycker de är lite coola ändå. Jag använder dem inte, men jag tycker de är lite coola. Sen tror jag att, det här vet jag att här har jag rensat ut mycket. Det här är de här gamla modellerna på västernstövlar. Och jag tror att de flesta av de här är från uppdrag och sånt. Alltså sånt som inte går att köpa. För jag tror jag har rensat det här en gång innan. Alltså kolla, vi fick ändå lite plats. alltså här. Vad sker? De här vill jag nog ha kvar. Jag använder dem kanske inte jättemycket, men vit piqué tror jag. Alltså jag funderar helt ärligt på om jag ska göra mig av... Nej, inte den. Men den här. För att jag har ju den här. Och det känns som att jag använder den här mycket, mycket mer än vad jag använder den här. Den här är dessutom inte tävlingsbar. Den här vill jag ha kvar. Det var den här jag tänkte på. Jorvik piqué tröja. Går den att köpa tillbaka? Ja, det gör de. Då, adjö. Tack för din tjänst i alla år. De här är relativt nya, så de tänker jag... Eller alltså, jag tänker inte på så här, jag tänker inte sälja något bara för att det är nytt. Men alltså, jag köpte det relativt nyligen och då känns det liksom så här onödigt. Och säljer det redan för att det är sånt jag vet att jag kommer att använda. Den här passar till en outfit, så att den vill jag ha kvar. Den här vill jag absolut ha kvar, för den här fick man om man köpte en riktig tröja. Alltså, nu ska ni få höra. Mitt resonemang. Det är Black Friday. Ish, tror jag. Det var runt Black Friday. Jag var på Dreamhack. Och jag bara, åh. Den här vill jag ha. Och det är liksom, det är, jag ser alltså den här. Alltså spelversionen av den som finns i spelet. Och sen så ser jag upp. jag kollar på Star Stables hemsida. För då förut hade de en butik där man kunde köpa... Jag tror att nu kan man bara köpa Star Rider och Star Coins på så här
vad heter det då? Typ presentkort som man kan ge bort. Och så får man en kod så kan man ge bort det liksom. Men då, på den här tiden, då fanns det tröjor, ett t-shirt fanns det, så här piqué-t-shirt. Och så fanns det, jag vet att det fanns någon typ väska eller typ så här bagpåse typ. Och jag för mig att det fanns typ så här örngott och grejer också. Alltså till så här prydnads. Alltså det fanns mycket i den där shoppen. Sen bara slutade de med det, vilket var lite tråkigt. Grejen var att om man köpte den här riktiga tröjan, en fysisk tröja som man liksom, ja, kunde använda i verkligheten, då fick man den här t-shirten i spelet. Och jag bara, jag vill ha den där t-shirten i spelet. Så att jag köpte tröjan för att få en t-shirt i spelet. Jag har använt t-shirten i spelet. Tröjan i verkligheten har jag aldrig använt, tror jag inte. Alltså jag provade den när den kom, när jag fick hem den. Och grejen är att den är fin. Den är jättefin. Den är bra kvalitet och så här. Alltså det är verkligen inte... Skulle man inte veta vad Star Stables logga är, för den är exakt likadan som den här, fast lite mer detaljerad då. Jag ser nu att den här är väldigt dåligt. Ja, i alla fall. Jag tycker ändå att den är fin. Skulle man inte veta vad Star Stables var, så skulle man inte ha en aning om att det här var ifrån ett hästspel liksom. Så den är jättefin, men den hänger i min garderob och har hängt där sedan jag fick hem den. Jag har tagit med den när jag har flyttat och sådär, så att jag tycker om den. Jag har bara inte använt den, men det var liksom, det var logiken som pågick i mitt huvud, att jag vill ha den här tröjan i spelet, så jag köper den i verkligheten och så använder jag aldrig tröjan i verkligheten, men jag har kvar den. Kan vara kul om så här några år kanske. Bara, vet ni vad jag har? Den vill jag ha kvar. Har jag fått den här av någonting? För den här vet jag inte om jag ska använda. Moreland Modern. Bonusbutiken står det. Ja, alltså jag känner att den är ändå liksom... Det är inte så att jag tänker att den här skulle jag aldrig använda. De här använder jag till mina kepsar som jag inte sålde, för att jag använder dem till det här. alltså de här två blir jag lite så här... Vill jag verkligen ha kvar dem? Skogsvaktarpolo. För jag använder dem inte jättemycket. Nähä! Men alltså, varför finns de inte med? Skogsvaktarpolo. Får söka på butiken den är ifrån då. Nu ska vi se, ort. Vad blir det? Redwood Point, va? Där. Här är de ju. De heter Jorvik. Men den ligger ju här som skogsvaktarpolo. Vad märkligt. Ja, den går att köpa, så att den säljer jag faktiskt nu. Samma sak med den här. För att jag använder inte dem. De är fina, men jag vet inte, jag tror att jag har lite svårt för den här blandningen av typ rött och rosa som är i den. Den här är från Uppdrag. När Dolly Style har spelat. Det känns som att de gör inte samarbeten på samma sätt. Alltså nu är det ju uppenbart, alltså H&M, men... Alltså så som de gjorde förut, för då var det ändå en hel del artister, vad jag kan komma ihåg genom åren, som har så här varit på diskot eller liknande, och så har vi kunnat köpa eller fått t-shirts och liknande. Jag ber om ursäkt om ni hör mitt klunkande, men jag var så törstig när jag vaknade i morse. Den här går inte att få tillbaka, och jag tycker den är fin. jag tror att jag har sparat den här av en anledning, och det är att man inte kan få tillbaka den. Det här är ifrån när Spirit fanns i spelet. Alltså det här är så sjukt, för att jag tror jag och Kenny, vi letar efter en specifik tröja, och det är en som har försvunnit för mig. För jag vet att jag köpte grejerna från Spirit-hoppen innan Spirit skulle försvinna ur spelet. Spirit, alltså hästen Spirit. och det fanns en liten butik där man kunde köpa saker. och jag köpte alla grejer där, men så var det en t-shirt nu som är borta. Alltså den här... Det här är så mycket nostalgi för mig, för jag använde den så mycket förut. Samma sak med den här. Jag använder den inte jättemycket, men varje gång jag bara, åh, det var den här som, alltså, ja. Vit västen och skjorta. När känner jag att jag vill använda den här? Men den är ändå lite rolig med tanke på, eller rolig och rolig, men alltså, den är lite annorlunda med tanke på den där grejen runt halsen, vad det nu heter. Det här är också ifrån Spirit Hoppen. Ja, till exempel. En cool bandtröja för gruppen, ja.
kommer jag någonsin använda den här? Antagligen inte. Vill jag göra mig av med den? Nej, för att det går inte att få tillbaka den. Det var ju bara när de var i spelet. Det här är också så här en grej. Förut, när det var vissa länders nationaldag och liknande, så fick vi... eller, vi. Det var väl till för dem som... spelarna som var från det landet. Men, om man följer många på Instagram, och det är många med olika så här, alltså från olika länder, så spriddes ju de här värdekoderna som var... alltså man fick en värdekod och så kunde man skriva in den, så fick man liksom en t-shirt. Här är från Spaniens nationaldag till exempel. Men det känns som att de har slutat med sånt. Den här tycker jag är fin. Alltså jag vet inte. Jag gillar den här. Jag vet inte, det är samma sak med den här med en annan färg. Men jag vet inte när jag ska använda dem. Jag vill inte göra mig av med dem. Blå sjöjungfru t-shirt. Var har jag fått tag i den här? Och varför har jag kvar den? Det här måste ju typ vara någonting som inte går att få tag i längre. Eller? Blå sjöjungfru t-shirt. Ah, det är från ett uppdrag. Det är därför jag har sparat. Ah, jag får väl försöka göra en outfit med. Varför ligger du där? Jag tänker att du borde vara där typ. Alltså jag skulle inte sortera, men det där störde mig. Men vad vill du nu då? Ge dig iväg. Jag och Sture, alltså Evelina Silvernight, vi tävlar om vem som skulle bli beundrad med fiskeklubben först, så att vi skulle kunna köpa den här tröjan. Oh, det var tidigare. Vit önskade tröja. Alltså jag tror att jag har sparat den här för att den påminner om en tröja jag har i verkligheten. Jag vet inte om jag har kvar den, men jag vet att jag hade den jättelänge. Jag tror att den är från typ H&M eller något liknande, och jag har haft den så länge. Men den där vet jag inte. Alltså jag använder den ju inte i spelet. Vit död sökte jag på. Nej, den går att köpa fortfarande i gallerian, så att jag säljer faktiskt den nu. Ja. Det här är sånt som har varit liksom, ja men värdekoder och så, det vill jag inte göra mig av med. Den här tycker jag är så fin. Jag använder den inte så ofta, men den är fin. Just det, om jag gör så kanske. Jag tror att Jorviks fiskeklubb södra avdelningen. Jag tror att den där kepsen kommer från samma ställe. Om vi söker på Jarlaheim då. Vilka butiker finns där? Hallå? Oj, det står fortfarande vit död. Det är därför jag inte hittar någonting. Wow. Varför kan jag inte... jag kan inte sortera någonting på... databasen, så jag kan inte sortera att jag bara vill se typ t-shirtar eller liknande när jag hade sökt på en specifik butik. Men jag tänker inte gnälla på det, för att det är liksom privatpersoner som sitter och driver den här sidan. Vad jag vet i alla fall, har nog inte ändrat på det. Men så att jag, nej, jag är bara så tacksam över att den finns. Nej, där fanns den inte. Ah, ja. Du får vara kvar så länge, tror jag. Jag försökte liksom söka på den. Camouflage. Ingens klippa. Kan det vara därifrån som den där är också då? Om jag söker på den butiken. Då kanske jag hittar kepsen. Heter den så? Alltså heter butiken det? Men den finns inte som... den finns inte som alternativ här bland butikerna. Ja, du klarar dig, Kepsis. Men en dag kommer du att ryka. Det här är från strandbutiken när den fanns. Den här vill jag absolut inte göra, men den är så söt. Den här är från uppdrag. Den här är väl också från uppdrag, tror jag. Eller? Jorvik Rangers...
va? Nej, jag har ju köpt den här. Den här är inte använt. Varför har jag köpt den? Den åker nu också. Den vill jag ha kvar. Den är också från strandbutiken. Den är från en kod. Den vill jag ha kvar. Jag tror jag vill ha kvar den ändå faktiskt. Det är den här då som är från ett uppdrag. Den vill jag ha kvar. Den här är ifrån också ifrån när hästmarknaden flyttade runt. Spirit, värdekod. Den är söt. När ska jag använda den här? Men det är också det här typ om jag vill spela in en serie så tänker jag, men jag kanske vill ha den här. Men jag vet inte om jag sparar saker i onödan. Alltså den... nej, den får vara kvar så länge. Skattjakten, när den fanns i spelet, då var det bra. Sommarskjorta. Den här går väl att köpa igen. Jag får med att den är från Wolf Hall Inn. Nej. Vilken? Ja, det är nog den gula som är ifrån Wolf Hall Inn. Den här är ifrån... här är Fort Pinta. Jag bor inte i Fort Pinta, har inte gjort det på länge. Alltså, vad är det för fel på mig? Den säljer vi. Oj, nu ska jag dra och sälja andra saker här. Det är så mycket jag har sparat från uppdrag. Som jag inte vill göra mig av med. Den här till exempel. Alltså påsken, de har ju inte tagit bort den ur spelet. De vill inte göra mig av med den. Den här är gullig. Jag tycker om den. Den här tror jag är från ett uppdrag. Jag tror att det är därför jag har sparat den. Ja, den är från ett uppdrag så då vill jag inte göra mig av med den. Och resten är liksom från uppdrag och liknande här. Här vet jag att här har jag rensat ganska nyligen. Men varför behöver jag så många vita ridbyxor? Ska vi gå och sälja det här kanske först? För att annars så kommer jag nog råka sälja saker som jag vill ha kvar. För att jag har lagt allt tillsammans. Alltså jag har hållit på med det här så länge redan. Och det är... det känns som att jag inte har kommit någonstans. Dock så är det så här. Alltså, jag har ju en flik där jag har saker från högtider och liknande. Där vet jag att där vill jag inte sälja någonting. Även om det inte är saker som jag använder så jättemycket så vill jag inte göra mig av med dem eftersom de inte går att få tillbaka. Nu. Jag bara, vad pengar jag får. Alltså tänker jag inte ens på att jag har ju lagt pengar på att köpa det här från första början. Det är typ som att bli glad när man pantar. Man har ju lagt hur mycket mer som helst på att köpa läsken eller vad det nu är för någonting man pantar. Flaskor och burkar ifrån. Och så bara, vad pengar jag får. Ibland. Hjärnan. Så, adjöss med er. Vi kanske ses igen om jag... blir ledsen och inser att jag vill ha tillbaka er. Det lär inte hända dock. Oj, nu behöver vi köpa. Alltså det här är ju mitt problem. Nej. Hallå? Så. Den här är ju väldigt fin. Nu köper jag ett par benskydd. De är fina. De köper vi. Jag håller på att köpa dem för Starkness av gammal vana. Så. Och sen den här vill jag också ha. Så där. Titta, nu kan vi sälja mer saker. Nu ska jag inte råka sälja mina nya grejer här uppe. Sälj den. Jag känner att jag vill ha en större garderob. Jag skulle bli så glad. Alltså grejen är att jag hade kunnat tänka mig att betala ganska mycket för att få en större garderob. Och det hade liksom varit så som man kan betala för att göra stallet större i spelet. Då är, nu har jag den största modellen. Jag kan inte göra mitt stall större. Men så hade jag velat göra med garderoben också. Att man köpte liksom extra plats typ. För då kan de som bara, jag har inte så mycket saker. Jag behöver inte större garderob. Nej men då behöver inte du uppgradera din då. Men jag vill ha en större garderob. Jag tror att det är fler som skulle vilja ha det. De vill jag ha kvar.
de är från Alla hjärtans dag, så de vill jag ha kvar. Vita ridbyxor. De här är liksom bra att ha till... Nu kommer jag med mina bortförklaringar igen, men lyssna här nu. På typ Lucia, om man vill ha ett par bara vanliga vita byxor under, då är de bra till det. Det här är från dressyrsättet, det vill jag inte göra mig av med. Det tillhör också ett sätt. Varför har det blivit... Varför känns det som att saker är smetiga? Förstår du vad jag menar? Kolla på mellan liksom bältet och byxorna, mellan det svarta och det vita. Visst känns det som att det är typ smetigt där? Eller är det bara jag? De här vill jag kvar. De är från ett uppdrag också. Det här är liksom... Alltså byxorna känner jag... Där har jag har inte köpt så himla mycket byxor. Och de jag har vill jag nog faktiskt behålla. Tror jag. För det är liksom så här, antingen att det är från uppdrag eller att jag faktiskt vill ha kvar dem för, jag vet inte, alltså jag försöker inte försvara typ varför jag ska ha kvar saker, utan jag förklarar bara. Ja. Det. Ja. Och här är också så här t-shirtar som jag vill ha kvar, som är, alltså den här, titta vad gullig den är, jag älskar den. Den är också så här från min häst, såklart. Eftersom det är Mulle. Men här tror jag inte att det är någonting som jag vill göra mig av med. Oh, här. Alltså jag blir trött bara av att titta på det. Den här är så fin. Måste göra en julig outfit med det. Eller inte julig kanske, det är lite väldigt. Men vintrig. Vi har faktiskt, där jag bor, vi har inte haft någon snö än i år. Men... Det var snöflingor på väderleksrapporten, så att det kommer kanske lite snö. Så nu börjar jag få så här vinterfeeling. Det kändes bara som en lång, varm höst. Inte alls trevligt. Ja, det är de här som kepsarna som jag pratade om innan, de med ett H på. Det är de som de här matchar till. Det är därför jag har kvar dem. Reflexväst vet man aldrig när man behöver. Alltså det är så mycket av det här som jag liksom vill ha kvar. Alltså det är det som är så tråkigt, tycker jag. För att det känns som att jag måste... Gör mig av med saker jag inte vill göra mig av med för att ha plats som jag vill kunna köpa nya saker. Och jag vet att det är världens här, alltså lyxproblem. Men jag tycker ändå att det är lite tråkigt att det känns som att man alltid måste välja bort något. Och med man så menar jag för att jag har köpt på mig mycket saker. Alltså när den här var liksom... Det var så många som sprang runt i den här och den var liksom, den hade bäst stats och... partyjacka. Alltså jag har haft den här till en outfit. Går den att köpa tillbaka för då ryker den nu. Ja, den går att köpa tillbaka. Så adjö partyjackan. Du får partaja i eftervärlden. det är så mycket som är från uppdrag. Alltså den här. Den har jag så svårt för att jag, den är liksom någon blandning mellan blå och svart. Mörkblå terrängjacka. Det står att den ska vara mörkblå. Men jag tycker att den ser ut som en blandning. Och jag använder den inte. Den är väl ändå inte från uppdrag då? Nej, den går att köpa i gallerian. Så nu får den åka. Just att jag har svårt att matcha den med någonting. Den är för svart för de blåa sakerna. Och för blå för de svarta sakerna. Om det låter logiskt. Alltså, det är... Oh, det är sånt kaos. Så mycket som jag liksom så här, men som är från uppdrag som man inte får tillbaka om man gör sig av med. Alltså de här, åh. Det är såna grejer som är liksom så här, de är nostalgiska för mig. Då vill jag inte göra mig av med dem. Bergsmästaren. Den använder jag ju faktiskt inte. Nej, den går att köpa i Furgro. Du får faktiskt åka nu. Ja, det här är från när Spirit faktiskt spelat också. Den här tycker jag är fin. Jag hade velat ha ett schabrak som matchade till den också. Alltså ett så här helt stort... Ett helt stort, alltså. Ja, men typ i den modellen som min häst har på sig. Fast det är exakt den här färgen med kanske en liten vit kant. Då hade jag blivit så glad. Jag tror inte att det är något mer jag vill göra mig av med här. Alltså vad jag ser just nu. Och så är det en till flik med typ lika mycket... Den här, Justins jacka, hans lukt finns fortfarande kvar. Vad är det här? Den, alltså den är ändå...
Nej, jag tror jag vill ha kvar den. Har jag, va? Brunröd lantgårdsjacka. Den måste ju vara från ett uppdrag. Har jag köpt den där? Jag har köpt den. I Vinterbyn. Och så står det... Nej, vad gjorde jag nu? Och så står det... Perfekt för en härlig högtid på ranchen. Vadå på ranchen? Nej, alltså den där ryken. Och även om den är från Vinterbyn. Alltså jag... Nej, det finns gränser. Den här tycker jag är så fin. Den är gammal. Men jag tycker ändå den har hållit måttet bra. Den här. Grön streetwear jacka. Det måste ju vara från uppdrag. Den där kan jag inte ha köpt. Jo, det har jag ju. Ifrån gallerian av alla ställen. Så, nej. Adjö. Oh. Jag känner att jag behöver typ både Kenny och Olivia till det här. För Olivia bara, släng allt. Och Kenny bara, nej, du får inte slänga saker. Det är så här, ni vet, i filmen när de har typ en liten ängel på ena axeln och en djävul på andra axeln. Det är så det känns. Jag tänker inte säga vem som är vad. Alltså, Fairgrove Deluxe ridjacka. Alltså, den är väl gullig. Den här tycker jag om, som sagt. Jag gillar stilen på den. De gör ju typ inte jackor i den här modellen längre. Lyxig höstjacka. Alltså, jag har använt den till typ en outfit, vad jag kan minnas. Och så skrev jag ingenting. Oh, lyxig höstjacka. Den är från Fiskebyn. Så att den åker faktiskt nu. Hade jag haft mer plats, då hade jag liksom bara sparat allt. För att jag har ju lagt pengar på det här från första början. Men nu känner jag att jag vill ju kunna köpa nya saker. Det kommer nya grejer i spelet. Den där går väl att köpa i Fairgrove, va? Fairgrove. Deluxe ridjacka. Ja, den är... Det hade varit konstigt om den var någon annanstans från Fairgrove. Men jag tänkte om man fick den från ett uppdrag. Men den går att köpa i Fairgrove. Den här är ju fin. Jag tror att den är från Lifetime-koppen. Den här är ifrån ett uppdrag. När man öppnar Dinodalen. Vissa grejer minns jag. Andra så bara, vad är det här? Röd höstjacka. Men är det här något som jag använder? Nej, det är inte någonting jag använder. Se om den är ifrån uppdrag. Nej, den är, alltså varför har jag varit och shoppa jackor i Fairgrove som jag inte kommer använda? Jag kan liksom inte ens minnas att jag har använt dem. Den här kan jag komma ihåg att jag har gjort en outfit till. Samma sak med typ den här. Men resten då? Nattjacka. Du känner dig som ett med natten. Va? Den har jag varit i Vail och köpt. Alltså, va? Ja. Inget fel på kläderna, det är bara att jag använder dem ju inte. Jag har ju köpt saker jag inte använder. Modern cityjacka. Är inte den här ifrån typ Halloween tidigare? Man kunde byta in med pumporna eller något sånt. Jag för mig det. Och de här, när det här liksom var en grej. När det var så många som sprang runt i den här. Särskilt den svarta och vita. Åh. Jag sparar Jaspers jacka lite till. Jag är inte riktigt redo. Jaspers skjorta vill jag inte slänga. De här tycker jag om. Mm. Nej, den får vara kvar. Sen är det liksom så här grejer som jag inte riktigt använder. Men jag tror att jag skulle kanske vilja köpa tillbaka om jag sålde dem. Som de här västarna. Alltså jag har ändå betalat ganska mycket för att köpa dem. Och så använder jag dem aldrig. Heter alla jacka till fälttävlan? Jag tror det. Alltså, de går ju bara att köpa för Starcoins, men så har jag ju betalat mycket för dem. Men grejen är att jag känner inte att, i alla fall inte den, och jag tror inte helt, alltså, fanns det inte en vit? Jo, där. Den här skulle jag absolut kunna tänka mig att jag skulle få användning för. Jag lägger den bland västarna, jag ska inte flytta på den. Men det jag stör mig på lite är att det är liksom... Att det bara finns till kortärmare. Alltså jag hade velat kunna köpa typ en säkerhetsväst. Med, alltså till som ett extra plagg. Så jag fattar att det skulle bli jättekul att lägga till en extra grej. Men ja.
Den här tror jag, alltså, jag vet inte hur jag ska göra med de här, för jag ändå, nej, jag kommer inte använda dem. Adjö. De går att köpa tillbaka ju. Den behöver jag ju ha kvar. Man vet aldrig när man behöver jobba för GD. Vit ryttarväst. Den här använde jag rätt mycket förr. Men den går att köpa tillbaka och jag har inte använt den på hur länge som helst, så nu ryker den. Nattväst. Var det inte den jag läste på innan? Du känner dig som ett med natten. Eller var det jackan också? Vad är det här? De heter ju... De har samma liksom... Nattjacka och nattväst med samma beskrivning. Den är också från Wilder. Alltså jag är... Oh, ibland. Den här är jag rätt säker på är från ett uppdrag. De här vill jag ha kvar. Alltså jag ser inget annat så här som... Alltså det är vissa grejer som är från Halloween och jul och så här. Då vill jag inte göra mig av med dem. Jag tror att det är den här som var ifrån ett så uppdrag som bara fanns spelat i en vecka. Uff, det känns som jag säger så varje gång jag öppnar en ny flik. Men alltså, vad gör jag? Vad har jag gjort? Gul ribbstickad kofta. När tänker jag att jag ska använda den här? Den här är väl... Är den här från Alla hjärtans dag? Vit, rosa, ylletröja. Ja, den är från Alla hjärtans dag, så den vill jag inte göra mig av med. Alltså, den är ju gullig, men ja. Den här då? Vad är min telefon? Brun stickad kofta. Alltså, är det här något jag har köpt? Ja, det är det ju. Varför har jag köpt den? När tänkte jag att jag skulle använda den? Den här är från jul, den vill jag spara. Den här är sjukgullig, den vill jag kvar. Den här, gul ribbstickad kofta. Har jag... När... Va? Jag är förvirrad. Ja, den har jag också köpt. Den finns i gallerian. Jag bara, men det kanske är någon sån här julgrej jag har köpt och vill ha kvar. Nej, den åker nu. Den här är rätt säker på er från uppdrag. Eller? Vit stickad bomullströja. Jag för mig att det var någonting med påna. Ja, det är från... Det är ett uppdrag i alla fall. Den här tror jag är från jul. Grå vinterkofta. Grå vinterkofta... Vinterbyn, vinteroutlet. Men jag känner liksom att när ska jag använda den? Den åker nu. Kissen, den vill jag inte sälja. Jordtröja. Är det här ifrån ett uppdrag kanske? Nej, den här har jag ju gått och köpt. Oh, varför gör jag så här? Det är ju jag som är problemet. Jag inser ju det också. Men varför? Rödvit college-tröja. Hette den inte så? Det blir så när jag inte hittar saker så vet jag inte om jag vill... Om jag vill göra mig av med dem. Den där hittar jag inte just nu, så den är safe. Nu. Röd stickad ulltröja. Det här är också så här, den har liksom en nyans som är någonstans mellan rosa och röd. Och jag vet inte, röd stickad ulltröja. Åh, den går inte att köpa längre. Det står bara inte tillgänglig längre. Kan den vara ifrån... Den kringresande klädmarknaden kanske? De tog ju bort den butik där. Eller alltså, den finns ju inte alltid i spelet. Nu var det jättelänge sedan den var här, känns det som. Men de tog bort den butik och bara, det här kommer inte vara tillgängligt längre. Så då köpte jag ju saker där. För att jag är, jag vet inte. Ceris stickad bomullströja. Ceris.
den finns ju i New Hillcrest. Alltså jag har ju... Återigen, det är inte att jag tycker sakerna är fula, det är bara att jag inte använder dem. Och så tänker jag så här, men jag måste ju ha sparat det för att det är från uppdrag och liknande. Och så är det inte det. Jag bara, vad håller jag på med? Den här är också från min häst. Det tillhör den där, eller hört den där kepsen som jag visade innan. alltså den här tycker jag är sjukt gullig. Purpur stickad ulltröja. Det här måste ju vara samma sak som är... Vad tror du vägen? Den. Eller? Purpur. Det känns som ett ord som typ inte används längre. Men den här är från gallerian. Jag har inget i linsa. Alltså kolla på det här. Alltså den här. Jag har sparat den varenda gång jag har rensat. Men jag använder den aldrig. Jag tror att den. Svartvit polartröja. Jag tror att den går att köpa. Eller? Ja, den är från gallerian. Nej, nu ryker den faktiskt. För att jag har sparat den varje gång jag har rensat. Den här däremot är jag rätt säker ifrån den här kringresande hästmarknaden eller liknande. Tror jag. Jag måste kolla. Nej, den är ju från gallerian. Varför har jag sparat den? Jag har liksom inte använt den till någonting. Men alltså, kolla hörni. Jag har gjort en liten... Det är en liten gång här. Pepparkakströjan vill jag spara. Den vill jag spara. Den med, och det här är från Starships företag, så det vill inte jag med. Myströja, så himla skön. Den ser rätt skön ut, men jag vet inte om det är någonting jag liksom kommer att använda, och den går att köpa på vingården. Jag försöker att säga så här, om det är någon som bara, åh, den där tröjan har jag inte ens sett i spelet, var finns den att köpa? Den finns på vingården. Jag försöker säga var sakerna finns, men ibland så är jag bara inne i mitt eget rensande. Alltså det är mycket här som är ifrån, jag använder den här så mycket för. Det är mycket som är liksom så här från jul, ifrån värdekoder, och då vill jag inte göra mig av med den här blåvit college tröja. Den är från gallerian. Den får faktiskt åka nu. Jag har inte använt den typ. Jag kan inte komma på när jag någonsin har använt den här. Den här tycker jag är så söt. Jag ville bara berätta det. Och jag älskar detaljer med det röda på armbågarna. Den är också gullig. Och det här är liksom sånt som jag inte riktigt vill göra mig av med. Det här är från rekrytera en vän-grejen. Den här är fan-tröja. Men den här känns som något jag skulle faktiskt kunna använda mig för. Blommig vårtröja. Är den här ifrån ett uppdrag? Eller något sånt. Jag måste kolla. Påskbutiken. Jag vet att jag hade dubbletter av den här. Jag hade typ 3 stycken. Så jag bara, åh, nu kan jag tjäna pengar och sälja det. Så fick man 15 shillings. Alltså den här. Jag tycker om den. Jag tycker den är så fin. Men jag matchar aldrig den med någonting. Den går att köpa. Inte den från typ gallerian. Turkos strandhoodie. Jo, den är från gallerian. Nu, den här gången så kommer jag faktiskt sälja den. Och hittar jag någonting som jag absolut vill matcha den till senare, så går jag och köper tillbaka den. Det är inte svårare så. Varför gör jag det så jobbigt för mig själv? Den här kom ju igår. Jag undrar om jag kommer att använda de här igen. Alltså, den här kommer jag använda. Jag kommer ihåg att när de här kom så var man ju tvungen att vara level 16 för att köpa dem. Och grejen var att det var inte alla som var i level 16 då. Alltså det här är så länge sedan. Så att det var liksom, ni kan tänka, det var typ den högsta leveln eller vad man ska säga. Och jag vet att det var så många som blev så besvikna för att de inte kunde köpa dem. Tyckte lite synd om dem. Blå Furgrow tröja, den borde ju gå och köpa tillbaka, eller? Blå Furgrow. Ja, den går att köpa i Furgrow. Hade varit konstigt om ni gick och köpa den någon annanstans, men... röd stickad någonting. Röd stickad väldeltröja. Bara för att jag sa det så här, röd stickad väldeltröja heter den ju. Och så går den att köpa i Fiskebyn.
Den får också åka nu. Den köpte jag nyligen. Den vill jag ju kvar. Den vill jag nog också ha kvar. Är det den här som är ifrån den kringresande marknaden kanske? Inte hästmarknaden utan klädmarknaden. Lila hoodie med tryck. Det är väldigt så här. Vem döper alla saker? Inte tillgänglig längre. Så ja, det är nog därifrån. Den här då. Min hals håller på att låta också. Jag ber om ursäkt om ni hör det. Den så här typ visslar. Jag har känt nu i typ en vecka snart att jag så här, det så här svider lite typ i halsen till och från. Och jag bara nej, jag vill inte bli sjuk, för det känns som att jag precis blev frisk från den där, alltså den där förkylningen jag hade när betatestet var igång och så. Alltså det är typ det värsta jag har haft någonsin, tror jag. Utan att överdriva, alltså det var så himla jobbigt. Så att man vill väl aldrig bli sjuk, men jag känner verkligen att jag skulle gärna ha en lite längre paus mellan att vara sjuk och att vara, alltså helst skulle jag vilja vara frisk hela tiden, men vill inte det liksom. Men jag vill inte bli sjuk riktigt än, för det känns inte riktigt rättvist. Och sen så är det ju så att världen är ju inte rättvist, så jag rättvis heter det, så jag lär ju bli sjuk. Nu går vi och säljer lite grann igen. Så kanske jag kan köpa nya saker som jag har fått pengar till, för att jag har sålt saker som jag inte använder. Det här är det mest kontraproduktiva som går att göra typ. Men nu ryker allt det här. Ja, då får vi väl ta och köpa någonting då. Den här är väldigt fin. Alltså jag hade tyckt mycket bättre om den om det hade varit att det fanns ett... jag vill ha silverfärgade. Så jag vet inte. Jo, men jag vill ha den. Så där, då hade vi gjort av med alla shillings igen. Oh, vart tog mina starcoins vägen? Jag köpte hästar igår, just det. Det var det som skedde. Det var dit de tog vägen. Jag minns nu. Bort med allt det här. Alltså de gamla sakerna får man så mycket mer shillings för. Jag undrar om jag skulle så här, alltså om någon skulle ha loggat in på mitt konto. Alltså jag tänker typ Olivia. Om jag hade så här bett henne att logga in på mitt konto och rensa ut det som hon vet att jag inte använder och som går att köpa tillbaka. Jag undrar om jag hade kunnat så här berätta specifikt vad det är som hade saknats sen. För jag tror faktiskt inte det. Oh, kan jag köpa någonting? Något mer? Men jag kan köpa tränsa till sadeln. Så. Jag tror inte jag skulle liksom, alltså efter ett tag så skulle jag väl, ja, men har inte jag haft den här typ, alltså något som passade till något sätt eller liknande, men jag tror inte jag skulle så här kunna säga du har sålt det här och det här och det här. Så jag tror ju inte att jag har så bra koll på vad jag har i min garderob. Nu alltså det här har tagit så lång tid. Men jag visste att det skulle ta lång tid, så det är bara att bara att bita ihop och göra typ. Här vill jag faktiskt inte göra mig av med någonting, för det här är så här högtidsgrejer, tror jag. Vad är det här från en högtidsgrej? Åh, jag strutsar. Jag tänker inte ens röra den här fliken just nu. Här vet jag att här har jag rensat och jag har inte köpt något nytt. Så här. Alltså det är den här som jag byggt in vid Halloween, men jag har inte lagt in något nytt här, så där vet jag att jag inte vill vara och härja. Den där vill jag kvar. Den vill jag kvar. Lila skolcardigan. Varför har jag den? Har jag haft den till något särskilt? Lila... Hallå? Skål... Men den går ju att köpa! Alltså det här är inte ens från ett uppdrag. Varför gör jag så här? Det är roligt, jag har ju rensat i omgångar också. Rosa västern skjorta. Från hästmarknaden. Jag tror att det finns ett kabrak som matchar till det här, men alltså, när ska jag göra en rosa västern outfit? När? Jag tror att den blå är därifrån också.
Den ryker också. Den här är jag rätt säker på. Jag är från typ så här, vad heter det? Typ så här. Lifetime-koppen. Jag tror det. Rosa västernkort. Jag måste kolla. Eller så är det en värdekod. Rosa västernkorta. Belöningar slash gåvor. Värdekod. Ja, precis. Alltså den här är så himla gullig. Men jag glömmer alltid bort att jag har den. Så jag måste försöka komma och göra en outfit. Den här är ifrån Uppdrag. Brun ranchjacka. Den vill jag faktiskt ta kvar. Röd flanellskjorta. Ja, ah, den är från Vinterbyn. Så jag vet inte när jag skulle använda den. Men samtidigt så känner jag att jag vill nog ha kvar den. Den med potatisjackan. Ah, ja, jag kan ju inte sälja den. Den här är från Alla hjärtans dag. Den vill jag ha kvar. Den vill jag ha kvar. Den med vargtröjan, alltså vargflisen. Tänker jag inte göra mig av med. Tjusig västerntopp. Det här måste ju typ vara ifrån ett uppdrag, eller? Det känns som en så typisk uppdragsgrej. Bonusbutiken. Ja, ah, fast vet du vad, skjortan? Adjö. Den vill jag kvar. Lila västernskjorta. Alltså varför har jag så mycket västernsaker? Det blir, alltså det slutar alltid med att jag inte använder det. För att jag bara, åh, jag ska göra en västernoutfit. Och så gör jag inte det. Den där vill jag dock ha kvar. den vill jag ha kvar. Den vill jag ha kvar. Varför ligger den här och inte på andra sidan? Alltså jag ser liksom inget som är verkligen så här. Fast jag börjar fundera på de här. Jag använder ju inte dem. Rosa cardigan. Om den här går att köpa tillbaka nu så säljer jag den. Rosa. Hallå? Varför vill du inte? Rosa cardigan. Den är från Silverglade. Något som heter klädstugan. Så att, alltså, nu ryker den faktiskt. De där vill jag ha kvar. Inte den här från typ jul eller någonting. Lila cardigan. Nej, den är från Gallerian. Nu åker den. mest för jag tycker att det är så himla svårt att matcha lila saker i spelet. Grön fashionjacka. Har jag någonsin använt den? Globards. Va? Global Store exklusiv. Finns den i globala shoppen och att det bara står att den är... Eller? Nu ska vi se. Överdel. Grön. Visa ägda. Den är ju här. Nej, den ryker faktiskt nu. För jag har inte använt den, tror jag inte. Den här är från jul. Jag tror att vissa av de här går att köpa i New Hillcrest. Men jag är inte säker på att det var någon. Det var något som var från jul i alla fall. Jag lägger dem tillsammans. Den här är från en värdekost. Den är så söt. Jag tycker den är jättegullig. Mönstrad vit t-shirt. Den här måste ju vara från ett uppdrag, eller? Nej. Jag köpte den i morgon. Inte använt den. Den ryker faktiskt nu. Discolinnet. Det här kan jag ju inte sälja. Då blir jag helt ledsen. Alltså. Ledig topp med tryck. Alltså ledig. Alltså då tänker jag att den ska vara liksom så här typ oversize. Och sitta löst och så här. Den här ser ut som att den verkligen sitter så tight på karaktären. Är det något annat här som vill göra mig av med? Jag tror inte det. Alltså det är mycket av det här som jag sparat liksom för att det inte går att få tillbaka eller så. Alltså här. Vad sker? Varför är jag sån här? Det är roligt att jag har ju rensat här i omgångar också. Varför kände jag att jag behövde spara de här? Alltså varför behövde jag just specifikt de här?
Jag har inte så många par vita, alltså som är helvita menar jag. Jag ser att jag har många par vita handskar, men jag har inte så många helvita. Vita silverglädhandskar, de gillar jag. De vill jag nog ha kvar. Alltså det är det att här känner jag liksom, det finns inga där jag verkligen så här, ja men de här vill jag inte ha kvar. För att mycket är från uppdraget och så där får jag faktiskt vara kvar. Det är typ samma sak här, för här vet jag att jag har rensat så mycket i omgångar. Så att jag behöver liksom sortera på ett annat sätt och få plats med allting. Här har jag också rensat ganska, alltså nyligen. För jag gör ju faktiskt saker i spelet när jag inte spelar in videor också. Tror det eller ej. Stigryttarens byxor. Alltså är det här något från uppdrag eller är det här någonting jag har köpt? Jag måste kolla. Ryttarfestivalen och han bytte det mot poletter. Det är därför jag har det. Då tänker jag kvar det. men alltså jag skulle vilja ha mer plats på varje. Alltså jag har sagt det så många gånger, jag vet. Men alltså tänk hur smidigt det hade varit om jag hade kunnat lägga alla byxor i samma flik istället för att flytta runt allt. Klänningarna vet jag att jag har rensat ganska hårt bland. Ganska nyligen. Och sen är det mer handskar som inte får plats men som jag inte vill sälja. Sagolik magikerkjol. Så jag skulle säga att det här är ett par byxor. Här ligger saker som inte får plats. Alltså det är, ja. Fast här har jag ganska mycket plats. Här har jag också bara slängt in grejer från när jag har städat min väska. Jag outar mig själv här. Här är midsommarkransar. Där har jag rensat ut så att jag inte har massa dubbletter. Och här är mina, ja men ni ser ju. Jag behöver inte förklara vad det här är. Ni ser ju vad det är för något. Solglasögonen rensade jag i bland. Jag har rensat bland dem. För inte jättelänge sedan. Och där har jag inte köpt något nytt vad jag vet. Jag tror inte det är liksom. Jag behöver rensa ut något nytt. Och samma sak med maskerna. Så att nu går jag och säljer det här. Och sen får det nog vara färdigrensat för idag. Sen så ska vi ta tag i hästsaken också. Jag börjar helt ärligt fundera på om jag ska ta sätt, alltså till exempel så här från Halloween och liknande. Och sätta på hästarna i hagen. Så att jag får mer plats i garderoben. Alltså det känns hemskt, men samtidigt så har jag typ 200 hästar som typ aldrig får vara i stallet. Alltså det är mycket, mycket fler än 200 hästar. Men alltså, ni fattar grejen. De får liksom inte ens komma in i stallet. De går bara ute på lösdrift. Så tänker jag, då kan jag ta på dem utrustning så kanske de fryser lite mindre nu när vintern är på väg. Jag vet inte, jag försöker bara rättfärdiga mitt shoppande. Så där hörni. Jag fick lite rensat. Jag känner att jag så här, alltså handskarna och så, det är liksom det är så många som är ganska lika, men jag har liksom valt att spara ett visst par av en anledning. Alltså så här, så att jag känner inte att jag vill ge mig in i och härja där just nu i alla fall. Så att det får räcka för idag. Jag fick lite urensat, jag fick lite mer plats. Och nu är det kanske lättare att sortera lite. Så att, ja. Men jag kommer ju behöva göra mer rensande. Så det kommer komma en till video när jag rensar ut hästsakerna. Så ja. Tack för att du tittade på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag. Och hej då.